Här är musik på dragspel från Expo-radion. Programmet görs i samverkan med Jularbomuseet Rasten i Morkala, Peters dragspelservice, Raggis special Ragnar Sundqvist museum i Torsby samt tidningen Nygammalt i Norden. Programvärd är Jan Olsson. Återdags för ett nytt program här i Musik på dragspel här i Expo-radion. Det här är novemberprogrammet och till Ronny Björn som producerade och programledde här under oktober så säger jag ett hjärtligt tack till dig Ronny och du är så välkommen tillbaks. Den här gången har vi en gäst och det är Håkan Pettersson från Jularbomuseet i Rasten Morkala. Och vi gjorde det här inslaget under Sundqvist-träffen i Torsby i sommar. Och det blir Jularbomusik förstås då under en halvtimme ungefär. Och efter det så ska vi presentera tre stycken CD som vi har fått mottaga här i Expo-radion. Du är så hjärtligt välkommen Håkan. Tack så mycket för det, tack så mycket. Och här sitter vi nu i varsin soffa mitt emot varann och beskådar mängder av dragspel. Visst var det, har du sett så många dragspel på en gång? Ja, jag är faktiskt djupt imponerad över den här samlingen. Det är ju makalöst så mycket dragspel och så fint uppställt. Ja. Så att det var en upplevelse för att komma hit och se det här. Verkligen. Ja, du har ju också ett mycket fint museum i Rasten. Vi återkommer lite till det framöver i programmet. Temat på den här Sundqvist-träffen i Torsby är ju Jularbo i Finnskogen. Och det betyder att du passar ju väldigt bra som gäst här eftersom du har ett Jularbomuseum. Och ja, som sagt, vi återkommer till det, men vi ska ju ha musik också, så jag tror att jag ber dig Håkan att du introducerar den första melodin i programmet. Ja. Ja, det ska bli en av hans tidiga inspelningar, för att det var ju så att under 10-talet så var det ju väldigt vanligt med bland annat marscher. Och vi har en marsch som heter Göta Livgardes paradmarsch. Och den spelar Kalle in vid två tillfällen. Och första gången var faktiskt på Anker Rekord i Berlin 1913, där han började göra sina inspelningar. Och sen året efter, sen 1914, han hade fått kontrakt med Odeon i Sverige då. Då gjorde han en annan inspelning på just Göta Livgardes paradmarsch. Ja. Och den är intressant så tillvida att det är ju ett av hans tidiga solonummer. Ja. Och här hör man hans makalösa teknik och hur mycket han får ut av detta dragspel i den här marschen som heter Göta Livgardes paradmarsch. Och den ska vi lyssna på nu. Och den är alltså inspelad 1913? Nej, 1914. 1914, ja. För Odeon. För att Anker, den är också på Anker, men det här är från Odeon. 1914. Och det är många år sedan. Ja, då hör vi på den nu. Thank you.
Jag tycker att vi vill ta del lite grann av din berättelse om ditt fina Jularbomuseum. Ja, det har ju som sagt var växt och är idag ett välbesökt museum som vi tycker i familjen är roligt att så många vill komma dit. Och vi har ju växt i olika omgångar där och nu är ju då det här stora huset i princip ganska fullt med material. Och det innefattar ju av nästan samtliga av Kalles och Ebbes inspelningar. Samtidigt som vi har mängder av bildmaterial. Vi har personliga tillhörigheter. Och vi har affischer och mycket annat som hör ihop den här epoken. Och det gör ju att det kommer många gäster som... Några har ju förstås minnen av dansarna med far och son Jularbo förstås. Mm. Men det kommer många gäster till museet och de är intresserade av att få se hur det ser ut. Och i år har vi haft väldigt mycket gäster faktiskt. Ja, jag har varit på ditt museum flera gånger och det är en enormt fin samling du har. Och vi kan väl nämna det också, för ett antal år sedan så var det ju en ödesdiger brand i det gamla museet. Men nu har du ett nytt, fint, stort museum. Ja visst, det är den där devisen att det är ingenting ont som inte har något gott med sig. Och det fick jag verkligen känna av i det här fallet. Ja. För nu har vi ett museum som är modernt, stort och väldigt flexibelt på alla sätt. Och ger möjligheter till att ställa ut saker och ting på ett annat sätt än tidigare. Just det. Så att, nej, det måste jag säga, att vi är väldigt glada över museet. Mm. Och, jag tror att vi går vidare på din skivlista, så återkommer vi lite grann efter det. Lite mer om museet. Vad har du på gång nu? Vi ska ta en till av de här tidiga soloinspelningarna. Jag tycker det är någon speciell känsla att höra de här. För dels är de ju då upptagna direkt ifrån Kalles... Han spelar helt solo. Samtidigt som de här inspelningarna är ju gjorda på ett akustiskt sätt. Mm. Och akustiskt betyder att man spelar in utan att ha tillgång till elström. Mm. Med det här skivaxet och en plåtratt. Och det gör ju att det blir väldigt... Man kommer väldigt nära artisten Jularbo när man hör de här inspelningarna av akustisk karaktär. Mm. Och det här... inspelningen som vi kan höra på nu, det tillhör de här den gruppen av inspelningar som hör ihop med hans dragspelstävlande som var under 10-talet som mest. Och där var det några sådana här paradnummer som alltid återkom som var med på tävlingarna. Och ett av dem är faktiskt Nektergalen. Och det är en polka. Och den... är ju väldigt speciell och den spelas också in vid två tillfällen. Första gången på Anken 1913 i Berlin och andra gången året efter 1914 spelas den in på Odeon i Sverige. Och vi ska ta och lyssna på den här från 1914 på Odeon. Och det är också en sån här parad. Ibland brukar jag, när jag har grupper i museet så brukar jag tala om, nu kommer jag sätta upp ett litet finger i luften när ni hör Kalle Jularbo till och med få fram Nektergalens kvittrande
med sitt instrument. Och jag tycker de är väldigt roligt. De väntar på mitt lilla finger i luften där. Ja. När de lyssnar på det här. Ja. Så att det är väldigt roligt. Men inspelningen är magiskt fin faktiskt. Och den ska vi lyssna på nu. Då får du sätta upp ditt finger när näktergalen kommer. Ja, jag får göra det. Ja. Ja, jag måste fråga dig Håkan, hur kom det sig att du kom in det här, på det här med julalbummusiken ifrån början? Börja så att jag, min pappa Evert spelade lite till husbehov dragspel hemma när jag var liten. Och jag gillar den där musiken och rytmen på så att jag började lyssna på dragspel ganska tidigt, på grammofonskivor också naturligtvis. Och det var då när jag satt med min vevgrammofon och lag på en stenkaka, eller man kanske kan säga 78 varvar istället. Och då upptäckte jag att när jag lag på en 78 varvar där det stod Julabo på etiketten, då var det en musik som träffade mig rakt in i själen. Mm-hmm. Och den sitter fortfarande kvar där, för det är, för mig är det den bästa musiken att både lyssna till och dansa efter. Ja, jag vet att du och din fru är ofta ute på dans. Och då vet jag att du säger att det är väldigt viktigt med tempot, att det är rätt tempo, sug i musiken och så. Viktigt, för att man dansar till sån musik, då blir det inte lika jobbigt som man får med uttryck, man får slita. Mm. Och det ska man inte behöva göra, utan man ska njuta. Det ska vara njutbart, ja. Det ska vara njutbart. Och det är det verkligen när Julabo är igång. Ja, verkligen. Mm. Jaha, vad ska vi spela som nästa melodi, tycker du? Ja, vi ska lyssna på en vals som heter Gammal bröllopsvals. Ja. Och den spelas in vid två tillfällen. Dels var det på Odeon 1929-
Och dels på Kupol 1948. Mm. Med Carl Julabos orkester. Och den som jag har fastnat mest för, det är faktiskt den här på Kupol 1948. När Lill-Lacke Jakobsson och Kalle spelar ihop på den inspelningen. Och den är väldigt, den är magiskt bra alltså. Mm. Och vi ska ta och lyssna på den här inspelningen från Kupol 1948 som jag tycker sitter som en smäck. Ja, Håkan, du har lagt fram lite olika material här på bordet och jag ser att du har några trevliga urklipp med dig. Ja, jag har det och jag har ett urklipp här ifrån världsutställningen som var i Sevilla 1992. Där är rubriken i Dagens Nyheter att Julabo säljer bra men inte Dalahästen. Tycker det är en rolig rubrik. Ja. Och då står det så här också att Röd stuga och Jularbo säljer Sverige i Sevilla. Och det här är då 1992. De har alltså byggt upp en svensk monter på världsutställningen. Där man då har röda stugor, björkar. Och för att rama in det här och få riktigt helsvenskt. Då har man alltså valt att ha musik med Julabo som strömmar ut och möter dessa tusentals besökare. Ja. Fantastiskt tycker jag. Ja, det är det. Mm, men vi går väl vidare då med nästa skiva. Mm. Och vi ska hålla oss kvar lite grann till 1948 hade jag tänkt. Och vi ska lyssna på en inspelning av Polkan går. Ja. Och den har spelats in ett antal gånger faktiskt. Närmare bestämt 4 gånger. Men bara en gång med den gamla stilen på den här melodin som heter Polkan går. Det finns nämligen 2 stilar eller varianter på hur man spelar den där Polkan går. Jaha. Och bland annat också finns det en inspelning där Åke Grönberg sjunger till och Kalle spelar. Jaha. Också på Polkan går. Jaha.
Så att det är inspelat 1925, 1948, 1931 och 1959. Ja. Är de inspelade. Ja. Och vi ska ta och lyssna på den här polkan Gå från 1948. Från Kupol-tiden. Och den ska vi avnjuta nu. Ja, som jag har sett och hört så är ditt museum väldigt populärt och det kommer mycket besökare, busslaster och andra som kommer på besök. Ja, det är faktiskt så att besöksfrekvensen har ökat och det tycker jag är fantastiskt roligt. Ja. Det kommer långväga busslaster ibland också som kommer dit i grupper. Och då brukar de bjudas på ett litet föredrag, ett kåseri. Och sen får de titta runt i museet och beskåda sakerna och ställa frågor och sådana saker. Och så får de kaffe på det. Uh-huh. Och det är ett upplägg som tydligen många uppskattar. För bussbolagen har hört av sig på många sätt. Uh-huh. Och tyckte att det var ett bra upplägg. Ja, det är väl ett trevligt utflyktsmål. Ja, det är det. Så att nej, det är väldigt roligt för oss. Och du märker att intresset för Jularbo det står sig och det kanske nästan pekar uppåt. På något sätt så känns det som att det finns kvar ett stort intresse för den här musiken. Och det märker jag också när det kommer lite yngre människor ibland som till och med önskar melodier. Ja. Och spontandans i museet när de rycks med. Jag hade en grupp från Erik Sahlströms institutet i Tobo på besök. Som var elever där. Jaha. Dans- och musikelever. Och de ville nästan inte åka därifrån. Nej. Så att det
känns som att det finns någonting i det här som träffar våran musiksjäl. Ja. Som man mår bra av helt enkelt. Och då är det roligt att kunna bidra med det. Visst är det. Ja. Så att, nej, jag tycker att det är roligt att de vill komma till oss. Ja. Vi lyssnar på en melodi till tycker jag. Ja. Och då ska vi ta en till sonen Ebbe. Han har gjort en schottis som jag tycker är så rent ut sagt jäkla bra. Och den heter Logstamp. Ja. Och den har det där rätta. För när det gäller schottis så kan man så tror en många människor att svensk schottis och norsk rheinländer är samma sak. Men det är det absolut inte. Nej. Utan norsk rheinländer har helt annan typ av musik. Och de har helt annan typ av danssteg, fattningar. Den svenska schottisen som är utpräglad har egentligen två stommar. Den ena är svikt. Den gamla typen av schottisen man inte hoppa eller svikta. Och sen då den schottis som vi idag kallar för svensk schottis. Det är 1, 2, 3 hopp. Ja. Och så hoppar man runt eller sviktar runt. Mm. Och då krävs det en musik som gör att man inte kan lätta från golvet på ett naturligt sätt. Ja. Och därför så är det den vanliga schottisen ska ha en svikt, ett sting som gör att man lätt kan dansa och känna att man vill hoppa. Mm. Och här har Ebbe hittat det där riktiga som man ska ha i schottis, och det har han gjort i logstamp. Mm. Och den tycker jag att vi ska spela nu, den tycker jag är riktigt bra alltså. Det gör vi, och då har vi hört dansexperten tala om hur schottis ska dansas. Tack Håkan Pettersson för den här gången. Det här var del 1 av vårt samtal om Karl och Ebbe Jularbo. Del 2, det kommer någon gång in på det nya året. Men innan vi stänger för den här gången ska vi presentera en melodi från vardera 3 stycken CD som vänliga dragspelsartister har försett oss med. Först kommer Fredrik Hangasjärvi och Heidi Haapasaari med Frosinis Belfiore.
Fredrik Kangasjärvi och Heidi Haapasaari i Belfiore. Från Håvard Svensrud har vi fått motta en CD med Olav Wänersens inspelningar mellan 1953 och 1988. Jag har valt ut en, Smoke Gets in Your Eyes av Jerome Kern. Och nu kommer sista dragspelsartisten för den här gången, och det är Greta Sundström på Åland. Hon kommer här i Petros Return av Petro Deiro. Tack för att vi får ta emot skivor som våra dragspelsvänner och våra lyssnare förser oss med. Nästa gång ska vi bege oss till Dragspelsälven, eller dragspelets Mississippi som Expressens redaktör Stig Nahlbom döpte Ångermanälven till. Då är ämnet naturligtvis Ådalens dragspelskungar. Och det blir Kajsa Holmberg i Karlskoga som får gratis abonnemang på tidningen Nygammalt i Norden den här gången. Tack för nu och på återhörande.
Vi har lyssnat till musik på dragspel från Exporadion. Programmet görs i samverkan med Jularbomuseet Rasten i Morkala, Peters dragspelservice, Raggi special Ragnar Sundqvist museum i Torsby samt tidningen Nygammalt i Norden. Programvärd Jan Olsson.